Jag heter Kjell Lönnå och är körledare och producent. Och producent kan man vara för många saker. Jag tycker väldigt mycket om Sundsvall och Sundsvallsborna. Det är en härlig trakt och bygd att bo och leva i. Och får man vara då ett, ska vi kalla det för minnesmärke eller ett signum för en sån trakt, så känns det väldigt hedersamt, måste jag säga. Jag har egentligen aldrig växlat in på musikbanan. Den har alltid funnits där. För att det var så att när jag var 6-7 år, vi hade ett piano hemma och mamma var otroligt musikalisk. Så satte jag mig vid pianot och började klinka, som det hette. Och så småningom så gav mig mamma 3 ackord. C, G och D. Och då så sa hon att det mesta av alla sånger och visor så räcker det med 3 ackord. Och så började jag på det sättet. Det slog ju igenom då som aldrig förut, höll jag på att säga, 1979. Vi hade gjort allsångskonserter, som de kallades för, tidigare i radion. Men så ville TV pröva det där. Och det slog igenom med dunder och brak. Så hade jag då 2 körer, ungefär 100-125 stycken på scenen. Så var det någonting nytt. För tidigare hade man bara en liten orkester. Men nu var det då fullt med sångare på scenen som smittade publiken. Och därmed också TV-publiken. Så det tror jag var anledningen. Det var ju så att i början på 80-talet så var det ju en omöjlighet att en sån operadiva som Birgit Nilsson skulle komma till en stad som Sundsvall. Man skulle ha haft någon riktig sångare här som Janne Malmsjö eller Nikolaj Gedda eller Birgit Nilsson. Ja, förresten, så här, vi tar Birgit Nilsson. Och så kommer hon där och ingen trodde att det var hon, utan det var en utklädd person. Tills hon öppnade mun och sjöng, så folk blev ju nästan svimfärdiga där på Hedbergska skolan. Så att, det var nog en härlig överraskning faktiskt för publiken. När jag kom till Sundsvall så var det många saker som imponerade. Inte bara de stora fantastiska husen i Stenstan, utan också stadshuset. Som när man gick upp på trapporna där, som var nästan som Kungliga slottet, så kom man så småningom in i Spegelsalen, som det hette. Och det var ju som att komma in i hela himmelriket på något sätt. Jag hade ju glädjen att få ha mina stora offentliga konserter faktiskt i Stadshussalongen, som den också hette. Och bara för något år sedan så var vi i nationaldagen och fyllde hela platsen framför stadshuset med, jag tror, alla körsångare i Sundsvall. Överhuvudtaget så är det jätteroligt och fint att få sjunga i stadshussalongen. Den har nämligen en alldeles egen akustik som gör att man behöver inga mikrofoner. Utan det är alltså en akustisk lokal, och det är en glädje att få musicera och sjunga i stadshussalongen. Så att det är verkligen en pärla. Och det är roligt att också stadshussalongen har fått en uppryckning och utsmyckning återigen. Så att det är väl verkligen hjärtat i Sundsvall. Mitt första uppträdande som musiker. Och det var en väldigt nervös och svajig historia på... Heter det Black and White eller Marina? Det är där Oscar ligger. Jag var oerhört nervös. Mycket på grund av att jag kände att jag kan inte hantera det här instrumentet riktigt. Så att jag ställer mig hellre med ryggen mot publiken. Alltså, de spelningar jag själv har gjort med Brända barn har ju... står ju också högt på liksom minneslistan. Musikforum låg på övervåningen i magasinskvarteren. Sen så flyttade det ner till nedervåningen. Och då öppnade de på nytt där nere. Och det var 83, tror jag. Och då spelade vi Brända barn hösten 83 på premiären. Och det var, tror jag, 600 pers i lokalen, i publiken där. Och jag kommer ihåg att jag hade ruteskjorta och kortbyxor.
de recenserar mitt hur jag såg ut också i tidningarna liksom. Att jag såg modern och uppkäftig och kaxig ut. Nej, men det var en jävligt rolig spelning liksom. Gitarristen Mikael Svensk, hans favoritartister var ju liksom Agneta Fältskog, ABBA och Joy Division. En väldigt komplex, sammansatt person. Egentligen var vi fem vanliga killar som ville ha roligt. Sen gjorde massmedia en bild av oss för att vi hade ett allvarligt uttryckssätt. Liksom. Vi fick ju dessutom av massmedia en påtvingad bild om att vara fem självmordspiloter. Liksom, som gick omkring med Kafka, Hermann Hesse under armen och tittade på bara Werner Herzog-filmer och liksom satt så här. Så var det ju inte alls liksom. Vi hade ju fanskarer som ibland åkte med oss på konserter och så här, kom in i logen efteråt och ville att vi skulle liksom vara terapeuter åt dem och säga någonting som stämmer. Onsdagscafé-scenen till exempel, där man kan kliva direkt ut ur replokalen eller vardagsrummet eller vart man än sitter och gör musik, eller om man ja, vi kan köra fan teaterföreställningar eller spoken word, vad som helst, får liksom chansen till sina 30 minuter i rampljuset där då. Utan Mats Hammerman så, ja, det skulle inte vara mycket av det som finns i Sundsvall idag. Åh, oh. Pipeline, Knaust, Selångsvån. Jag skulle ju kunna säga pappersmassa, musik och brännvin också, men... Nej, men den, alltså Spegelsalen är ju en sån där otroligt sällsynt sal egentligen, om man tänker på hela Sverige, vad det finns för lokaler att spela i. Så just att det är inte för stort och så. Så jag har ju själv drömt om att få göra någon solo med nya grejer så småningom och kunna göra det här uppe. Och jag vet att artistkollegor alltså, som gör Anna Tärnheim och alla möjliga har ju varit här och spelat. Och det känns som att det har ett väldigt fint rykte, så att man gärna spelar där. Helt enkelt. Jag har alltid så att när jag kommer hem att jag vill åka ut till Löran. Och jag tror att det har att göra med att jag är uppvuxen i Njurunda på Klockaberget. Så Klockaberget och hela den, det är ju min barndom. Det var ett fantastiskt ställe att växa upp på. Det fanns allting. Jag tror jag och mina brorsor, vi hade en grym tid där ute. Det var ju otroligt mycket idrott. Väldigt många idrottare som kommer just från Klockaberget faktiskt. Det var en föräldrakår där ute som gjorde tennisbanor och isrinkar och allt möjligt. Så vi hade ju fantastisk kul. Alltså jag upplever som att vi har haft otroligt stor tillgång i kommunala musikskolan till exempel. All körverksamhet som har funnits. Mycket band, pipeline. Väldigt engagerade. Profiler som liksom har gett väldigt mycket till oss unga. Så tänker jag att vi liksom har fått en väldigt bra respekt och chans faktiskt. Ja, men det bästa med Sundsvall, det är väl också naturen. Den är ju, och havet. Alltså jag kan inte tänka mig att leva någonstans. Det är också en sån där, det går liksom inte att bo in i landet. Jag måste bo vid havet. Det är så otroligt påtagligt att man är uppvuxen vid havet. Men här är det ju väldigt nära. Och det saknar man ju många gånger. Att kunna ta sig väldigt snabbt. Utan att det blir ett himla projekt för att ta och ge sig ut. Så det måste ju också vara en väldigt positiv del i att bo här. Jag tänker på våra två berg här i stadskärnan. Jag tänker på barndom, jag tänker det kommer massa bilder, det kommer massa bra, det kommer massa dåligt. Alltså det kommer både och, för att det är ju så att växa upp på något sätt, det är inte så lätt. Att hamna i tonår och vägval och sådär. Så det är ju, när man vuxit upp någonstans så kan det också vara lite förknippat med att det kan vara jobbigt också. Men mycket bra naturligtvis. Och jag tänker mycket musik, jag tänker mycket... sång. Min pappa har ju alltid tagit med oss på sångäventyren. Han var ju
en sån här Jussi Björling-röst när han sjöng här i krokarna i sin ungdom. Så att det finns jättemycket musik och sport i och med att det är det som min brorsa har spelat mycket tennis och att det finns många härifrån som är professionella idrottsmän idag och kvinnor. En stadskärna ska ju vara samlande tycker jag, så man slipper åka ut i alla köpcentren runt omkring. Och det tycker jag väl ändå ganska positivt med Sundsvall. Det verkar som att kärnan håller sig relativt okej. Okay. Nej, men jag skulle nog, och det kanske låter, just nu sitter vi i stadshuset och pratar om det, men jag skulle gärna göra det därför att jag gör lite nytt material nu och det skulle passa väldigt bra. Det är inte lika bandbaserat utan lite mer nerplockat. Så det skulle funka jättefint med spegelsalsmiljön och jag skulle gärna ha hela den sättningen med mig då. Som är lite fiol och lite klaviatur och dragspel och lite åt det hållet istället. Det skulle jag se fram emot om jag, ja, det skulle vara roligt.